Veckans sparpodd gästas av Peter Benson. Och vi pratar börsnedgången. Vilka tecken har han på sin checklista som han vill se innan börsnedgången är över? Och inte minst, Vilka aktier har affärsvärden i portföljen just nu? Det och mycket mer det tar vi och diskuterar nu. Kör vi, igång. vi säger hjärtligt välkomna till Sparpodden. Ny vecka och denna gång säger jag välkommen, till Peter Benson. Hur är läget? Tack Alexander. Det är bra. Jag är lite hes och jag vet inte om det är polen eller förkylning så men om jag var en tupp i halsen ja. så är det därför. Eller, eller vilda sommarfester? Det har varit lite sånt också <laughs> faktiskt måste jag säga. Inte särskilt vilda, men det har varit ganska många. Okay, ja. Studentmottagningar och sommaravslutningar och den där med Ja, det är såna tider. Mm, det är halliga tider. Förutom på börsen, då. Bra övergång! <laughs> Vilken övergång. övergång. Ja, det, jag tror att När vi poddade sist då var det ju mm. någonstans årsskiftet. Ja. Och då stod vi efter att haft ett fantastiskt gott börsår 2021 mm. i, i ryggen. Och så hade Man ju ändå en förhoppning ändå om att 2022 skulle kunna bli ganska bra. Kanske. ja. Men så blev det icke. Ja, jag minns inte vad vi sa då. riktigt. Men... Jag tror inte att vi i alla fall konstaterat att Ryssland skulle invadera. Och... Nej. Räntorna skulle skjuta högre. Fullt så framåtlutade var vi nog inte. Men eh, jag tror vi pratade nog en del om inflation, skulle jag tro. Och, eh, eh, elpriserna låg och bubblade där. Elpriserna låg och bubblade. Och, och, jag är ju ofta liksom, mellanmjölk, i, mjöl, i mellanmjölksland är jag inte är superentusiastisk till börsen. Och, så det var jag nog inte då heller. <laughs> är du det nu? Nu är det väldigt spännande, kan jag säga. Nu är det väldigt, väldigt spännande. Nu är jag mycket mer intresserad än vad jag var för ett halvår sedan. Ah, okay. Alltså mycket mer intresserad. För nu, nu. Jag har inte börjat köpa riktigt ännu. Men, men det... nu är det nog inte så långt kvar, tänker jag. Nej. Och, och då menar jag väl i procent och inte tid. Just det. Och vad är det. Liksom är det nåt mer konkret, eller bara att börsen de facto är ner 20–25 och det är allt annat lika, borde ju ge en bättre avkastningspotential? Ja, men det är ju det. det är, ju det. Liksom jag menar, eh, eh, är ner 20–25. Jättemånga aktier är ju ner, ner 30–50. 40 -50 liksom. och, och Då finns det ju massa köplägen. Och, och, eh, när, när, känslo, när känslonivån är hög bland investerarna då uppstår ju felprissättningar. Ja. Eh, och, eh, när det är eufori så brukar felprissättningarna vara att det, att det är mycket som är övervärderat. Och det är inte så himla lätt att agera på det. Men, men nu finns det ju själv att att det kommer finnas rätt mycket felvärderade saker på nersidan. Ja. Eh, och det är ju spännande. men en försiktig general som Peter Benson, mm. är det till och med så att han börjar kolla på lite så här tech och tillväxtbolag? Ja, men jag har, ald, jag har alltid varit eh, eh, intresserad av och haft... Eh, liksom, jag, jag har aldrig varit skyggad för tech -aktier. Jag har skyggat för galna värderingar och dåliga affärsmodeller. Ja. Eh, och det har ju funnits i alla möjliga sektorer, inte minst i tech. Men det har också funnits massa bra grejer. så att Jag har köpt lite så här Spotify och lite Acast och, och sådär. Eh, det var mina senaste köp, tror jag. Och det, det var, Spotify var här nu för några månader sedan bara. Någon månad sedan. Ja, ja. Och jag, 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 jag ska min om det där. Jag tror faktiskt att det kanske är lite tidigt ännu. Eller det är nog lite tidigt ännu. Men jag tror inom tech. Jag tror att man kommer kunna hitta köplägen där. Just för att det är så mycket som har varit eh, dåligt och övervärderat. Mm. Eh, och att marknaden trycker ner allting. Och att de här bolagen har ju ändå en massa bra egenskaper. Det är liksom bra ledning, man gör någon intressant produkt som folk verkligen gillar. Ja. Du har en strukturell tillväxt. Du har ju oftast en... en du, du, du köper inte in så mycket råvaror så att säga, så att du borde klara inflation ganska bra också. Så att, så det finns massa bra egenskaper hos välskötta techbolag som, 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 som jag gillar jättemycket. Sen gör ju inflationen att det är ju väldigt osäkert hur högt man kommer kunna betala för de här aktierna? Ja, man tänker ju att inflationen borde vara lättare men mm. vi märker ju att betalningsviljan... Alltså man tar de här prenumerationsbolagen. Mm. Netflix har ju haft en jobbig period. Mm. Tar vi de svenska, storytell Readly, ja. Spotify... Eh, liksom. Det är ju ändå de Man kan ju ana på dem att de flaggar för att det är inte lika hög betalningsvilja. Mm. De behöver se över och spärra så att man inte kan ha ett mm. konto. och logga in på flera olika enheter. Men flera det, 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 det ser jag som ett Att Tillväxten har varit så här hög under många år ja. och nu börjar det bli liksom lite mättat, eller liksom lite mat, att det mattas av ja. för att det finns så mycket streamingtjänster. Och, och, och så. Och, och då blir tillväxten lägre och konkurrensen större och då blir det prispress och såna här saker. Men, men det är ju inte så att- eh, du tror inte att man aktivt avprenumererar? Jo, jo jättemånga gör det naturligtvis. Men, men det är också många som tillkommer. Ja, ja. Eh, men om man tar Spotify till exempel, så... så eh, de har något ganska unikt i... Den här musiktjänsten är ganska unik. Det finns inte, det finns inte så många andra att välja på. Så att säga. Och för många människor, när man liksom har jobbat in sig och är van vid det här, så vill man ju inte byta. Vi kanske inte ska snöa in så mycket på Spotify, men... men... Ja, men det, är ändå intressant. det är ett bolag som är ganska talande för tiden, det här tech. Ja. Äh, det är, där pratar vi om en intressant affärsmodell, som funkar ja. men man har haft en jobbig period. bakom sig ja. och Får vi lång period av, av, av inflation, <här> då har de åtminstone tycker jag, en ganska gynnsam modell i och med att deras insatsvara är, är, är anställda och sen så har de väldigt höga bruttomarginaler. Ja. Äh, och, och de borde kunna... Ja, de, de, det är inte så att de blir sittande med att köpa in eh, 100 ton rå, eh, råstål här, och de priserna har gått upp 30 nej, alltså, de, de blir inte klämda av, från inköpssidan. Utan, sen är det ju alltid att de måste man hitta rätt prispunkt mot konsumenten. Ja. Men På tal om techbolagen och anställda... Eh, alltså det har ju varit lite av ett, en varselvåg här nu mm. bland svenska techbolag, även och svenska. mycket Om vi pratar fintech-scenen. Mm. Här är det ju... Ganska många människor som har fått gå, mm. Ganska många människor som tjänar ganska mycket. Mm. Ja nej, men Det kommer vara, det kommer vara och det här tror jag är helt sunt. Många av de här bolagen har ju varit... liksom... De har ju tappat greppet. Alltså de, i, och det kanske inte, det kanske varit rätt prioritering- att När det funnits jättemycket tillväxt att göra, då bryr man sig mm. inte så mycket om vissa saker. Och då, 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 då seglar det iväg. Och, och, men nu, nu, eh, nu måste man då tajta till. och, och, och Eh, kanske reducera ganska mycket personal eller åtminstone sluta rekrytera så mycket. Och, och det tror jag är liksom helt nödvändigt och väldigt sunt. Det, det viktiga tycker jag är, så här, har de i grunden en produkt som, som är liksom älskad eller uppskattad av konsumenterna? Eh, och har de i grunden en, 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 en kärna av vettig företagskultur? Liksom, eller kan de skapa det? Liksom. Eh, och det varierar ju supermycket från fall till fall naturligtvis. Det finns ju massa, Eh, avarter, men det finns också många som jag tror är rätt bra. Det kommer bli rätt bra. och så kommer de få Förhandlingsläget på arbetsmarknaden kommer ju ändras, såklart klart. Liksom. Ja. Eh, men jag vill bara säga att jag, jag, jag säger inte att man generellt sett ska köpa tech nu eller någonting sånt där för att, att tech-sektorn har bottnat. För jag tror att det, det finns jättemycket mer eh, smärta kvar när olönsamma techbolag ska ut och söka pengar och, och få kalla handeln ganska mycket ja. Det kommer bli jätte, jättejobbigt. Och du menar att vi, det, det värsta har vi inte upplevt än, utan det har varit smärta, men det kan finnas ännu mer. Ja, men jag tror, jag tror, det finns ju hundratals eh, startupbolag som mm. inte tjänar pengar de behöver ju nya missioner för för att liksom ja. rulla på. Och de har en affärsmodell som är att de ska få liksom en miljon användare, eller vad det var nu kan vara. Och vägen dit är att vi ska göra fyra, fem nya missioner. Och, och det, så ser det inte ut längre. Så då måste de göra om sin strategi. Mm. I, jättemycket. De kanske måste klara sig på liksom hälften så mycket pengar och till hälften så stor värdering, och de kommer bara lyckas om de, om de, om de liksom kan visa på en liksom kortare väg till lönsamhet. Ja. Eh, och, och det I branschen så jag tror jag att jättemycket av det här är, är, är uppfattat. Men jag är inte så säker på att det är uppfattat på börsen fullt ut. Nej. Nej jag tänker vi, vi är så pass tidigt in i den här sämre konjunkturperioden mm. Man har ju hört om att det är fortfarande en del runder som pågår- där det faktiskt ja. får, man får in lite kapital. Ja, oh ja, oh ja. ja och bra ja. grejer kommer kom ju ja. kom få in pengar. Men, men jag tror att så här in, vi har fortfarande inte sett några så att säga, konkurser. Vi har fortfarande inte sett liksom, så att säga, några riktigt tragiska utfall. Och det låter ju hemskt att säga att man ska hålla utsikt efter det. Men jag tror man ska hålla utsikt efter det. För att det är, liksom, den här cykeln, lika, lika lång som den var på uppsidan- det kan liksom inte vara så här, bara liksom två veckor på, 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 på den tråkiga sidan och sen så vända tillbaka. igen Utan Den här pendeln har liksom lite mer att gå. Attans. Eh. Ja. Men, men värderingarna kan gå liksom lite snabbare. Ändå. Ja. Eh. Nej, men man, man kan ju prata om, om covid. Om kraschen som dök upp där det var ju mer panikartad. Mm. Eh, då föll det kraftigt under en kort period, och sen studsade det. Yeah. Eh, nu kanske vi är inne mer i ett systemskifte. Yeah. Och det tenderar att ta lite längre tid. Nu ja. Hundra dagar, börsdagar ja. in, en nedgång. ungefär. Ja. Ja, med covid så insåg man ju efter då några veckor eller ett par månader att Nej, men det här kommer vara bra för techbolag. Ja. Och då var det ju något helt annat. Liksom. Men På börsen så har det varit följetonger med de här Decenio, till exempel och vissa andra, de här e handlarna Fler av dem kommer att tvingas göra mission och ganska blodig nyemission. Liksom. Ja. Kom, kom, kommer man klara det? Så nu... Det finns ju en stor sannolikhet att en del kommer plockas bort från börsen? Gissar jag. Ja, ja, alltså, någon kommer säkert kånka, gå i konkurs och, och, och några kommer säkert bli eh, utköpta eller ihopslagna med någonting annat på jättedåliga värderingar. Eh, och, och Sen så kommer det vara ett stort antal som lyckas få in pengar men kanske på ganska grisiga villkor. Ja. Det är, skulle jag... Men om man ska leta efter någonting systemkollapsigt, alltså inte mm -hmm. att systemet i sig kollapsar, men att det är någonting större som skulle kunna liksom, utlösa en konkurs av en e-handlare det är ju sällan liksom ett systemproblem. Men om vi pratar så här fastighetsbolagen, finns det risk där att det är någonting som konkar? För då kan du ju börja liksom få lite effekter. Jag tror inte alls att någonting kommer... så Inget stort i varje fall. Kommer ju, SBB är den stora grejen. som alla ja. snackar om. Och Det är super... liksom Rent dramaturgiskt är det väldigt, väldigt intressant. Eh, och och det, det ska inte uteslutas att, att det blir någon, liksom konvulsion inom SBB, där, där, där bankerna tvingar Ilja Batljan att liksom göra någonting drastiskt. Mm. Men, men det här är ju fastigheter som... Även om man kan diskutera värderingen, som SBB har i sina böcker så är de ju värda någonting. Och Det är klart att de går att sälja. Liksom, eller det är klart att de går att... Eh, så, så att... Jag skulle tippa att... att skulle det vara riktigt riktigt dåligt, då kommer ju bankerna sätta sig med Ilja och säga här: nu måste du sälja det här och det här. Och det här. Ja. Uh, och det måste du göra på två veckor. Eller vi, måste, vi tar hand om det här och säljer det åt dig. Ja. Och, och, och då har han ett val att säga ja till det, eller säga nej. Och då, kommer de, då får de skicka ut en pressrelease och säga att, att banken har... liksom Att, att, att lånen är i så att säga, default. Det här bygger på att det finns såna klausuler, så att säga. Men, men vid någon punkt så kommer det finnas det. Liksom. Men, men den här är ju på en del liksom, läppar just nu, och det är ganska mycket top of mind. och ja. Ska... Sällan är det ju en kris då som är top of mind, utan det är ju ofta de här sakerna man inte ser eller inte anar som kan vara krisartade. Ja, men... men... Vi har ju skrivit en hel del om fastigheter och jag har ju varit inne på att fastighetspriserna ska ner ganska ordentligt, inte minst bostadspriserna. Men mycket det är ju, är ju liksom rätt inprisat nu om man kollar börskurserna. Det, det... Ja, det är en intressant tanke. Alltså så här, att fastighetspriserna ska ner den är no-brainer för att nu har gått mm. upp och så vidare. ju men fastighetskurserna kan ju i många fall ha fallit 50 70%. Ja, och, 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 och med, med... Då kan det finnas potential. Så att säga. Ja, jag tror så här, Om jag skulle gissa så finns ju SBB kvar om fem år. Och, och förmodligen är det Ilija som är huvudägare och ledare. Sen kanske man har tvingats sälja av lite grann på, på dåliga nivåer. Men, men det, är inte, det, är inte, det är inte hela världen. liksom. Nej. Uh, mm. så att, men, men, men jag vet inte riktigt. Uh, nej, Men, men bostadspriserna, är det även där, där har man ju inte börjat se nedgången än. Och Det har inte blivit svettigt för folk, nej. även om nu räntorna går upp. Men jag, jag, tror, lite... jag, jag tror att... Uh, den här statistiken är ju alltid lite liksom... Det känns som att det är lite mjuk och mässigt. och Både upp och min uppgång och nedgång så känns det som att då, då står det liksom 4% i statistiken, men det som folk upplever är snarare liksom 10%. Ja. Så att jag, tror, jag tror redan att det finns en större dramatik i verkligheten än vad, än vad den här statistiken visar. Ehm... Ja, för statistiken baseras ju väldigt ofta på avslut. Alltså det blir ja, det är ungefär... avslut och det, är liksom, det finns en släpighet i det där. Ja, och... jag menar också att en... Säljare kanske inte accepterar Nej. de låga buden den får och därmed inte gör affären. Ja, exakt, exakt. Ja, men att då i realiteten är det ju en nedgång ja, för att den inte ja. väljer att acceptera det. Ja, ja absolut. Och det anar man ju nu, för att det är färre transaktioner. Mm. Så, så, så Någon form av nedgång har jag ja. men, men Jag vet inte hur mycket psykologi det är och hur mycket det bara är att det folk sitter med och konstaterar att eh, om boräntan är 4 så, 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 så jag menar, vi har vi inte råd. Liksom. Nej. Alltså när folk, för det är det liksom, I en budgivning då sitter ju folk med sina miniräknare på varsin kammare och funderar på hur högt kan vi gå. Ja. Det är så det funkar. Liksom. Och, och, I genomsnitt så, att säga, så har ju folk en mycket lägre betalningsmöjlighet ja, ja. med 4 boränta. Det är liksom... Det känns ju helt... Sen kan man säga att ja, folk kan tömma ladorna, sälja lite aktier Spara mindre, liksom lägga mer på boende. Ja, det kanske de kan göra i viss utsträckning. Men jag vet inte hur, hur mycket man kan spänna den bågen. Så att säga. Nej. Nej, det är bara så mycket. Det är bara så mycket. Och, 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 för, för, jag menar, gör man bara räkneexempel. Vad, vad, vad kunde en viss hushållsinkomst... Vad, vad hade de råd med när räntan var 1 och vad har de råd med när den är 4 liksom? Och Det är rätt stor skillnad. Ja, det är jättestor skillnad. Ja. Så, så att... Och framförallt också det här med eh, upplevd räntekostnad och räntekostnad. Ja. Alltså det här är en sak, sak som jag tänker mer på, den här upplevda eh, effekten av saker. Mm. Att Har du haft en procent och den plötsligt blir 2 mm. då är den ju dubblad. Mm. Men den kan ju upplevas som att den har tripplats eller fyrdubblats mm. för att du ser framför dig momentumet av att ja, ja, det här precis. kan fortsätta. Ja. Och att Om vi även nu är uppe i bolåneräntor på 2 procent så ser folk framför sig att men det inte är inte något möjligt att det här kan gå till fyra. Nej. Sex procent och så bättre. Nej, jag tror att du ska ha fem år så tror jag att det redan är fyra. Ja säkert. I runda slänger. Det blir lite på de sån här listren, listpriser hit och, och dit. Men men liksom och men då, då upplever folk en smärta ja. större smärta än vad de faktiskt betalar idag. Mm för att de ser att det här skulle lika väl kunna ske fram till årsskiftet. Eller mm. inom ett mm. År. Mm. Ja, och de kanske är mer benägna att titta på den där bundna femårsräntan ja. när de vet att den rörelse är på väg upp. Liksom. Ja. Så att, um... Och Även den här upplevda smärtan är ju en tanke värt att ha med sig även på börskursnivåer. Att ja. Nu har det kommit ner en del. Eh, Huruvida det värsta är bakom oss eller inte det återstår att se. Mm. Kan ju mycket väl gå ner en, ett litet tag till. Men... Det kommer att upplevas som att en börsnedgång är längre än vad den faktiskt är. Mm. för Du vet aldrig när exakta botten har skett mm. förrän en bit efter. och Då har ju redan kursen redan mm. gått upp lite, men du kanske är fortfarande i ett mentalt stadie av att det här är en börsnedgång, mm. trots att det har liksom börjat stötts upp. Ja, ja men precis. Folk kommer, inte känna sig, folk kommer inte känna sig jättekaxiga och, och framgångsrika och att allt är kul när det har gått upp 10 från vad som i efterhand kommer visa sig på botten. Nej. Då kommer det fortfarande kännas lite jobbigt. Liksom. Yep. Yep. och, och um, jag, jag, här, Om det nu har gått ner 25 jag tror ju att liksom, det är en rätt stor nedgång. Ändå. Så, så att, I någon mening så kanske vi har det värsta bakom oss men, men det betyder inte att det bara är upp för härifrån. Utan Nej. Jag skulle gissa... Jag, jag gissar inte alls, men... men, men, så här, jag, jag... men, men med din erfarenhet då, från tidigare börsnedgångar, mm. vad, vad ska man göra som investerare? I de här lägena? Ja, men, uh, ungefär nu så tycker jag man kan börja köpa lite. grann om man har den möjligheten ja. uh, och uh, Hålla lite utkik och köpa lite, och, och, och fortsätta med det men kanske inte dundra in med allt redan nu. Men det där är jättesvårt att säga. Och jag är inte bra på sån här uh, pricka bottnar. <laughs> uh, eller toppa för den delen. Finns uh, uh... det någonting man inte ska göra nu? Uh, ja men här, allt, allt som är drastiskt ska man bara undvika. tycker jag. Att sälja allt nu eller, eller köpa som en tok nu... Det, det, båda de sakerna slash, är lite farliga. Liksom. Ja. Sälja allt är inte farligt, det är bara dumt. Ja. Köpa jättemycket det är farligt. Men då... för att jag, tror, jag tror verkligen så här... <hör> eh... Om man tar år 2000, efter liksom dotcom-bubblan, då var det liksom nedgång halva 2000, 2001, 2002... Det var egentligen inte förrän 2003 som man började känna att det här var liksom lite klart. Ja. Så det var nästan tre år. Eller typ tre år. Ja. Eh, och nu har vi haft liksom ett halvår, beroende på hur vi räknar. Japp. Yep. Det eh, ehm, kan fortsätta ett tag till. Att, kalendertid har viss betydelse också, skulle jag säga. Ja. Och, och jag, jag, jag har lite så här checklista på saker som... Man brukar se innan eller runt omkring en botten, och det är liksom lite så här... någon kändis ska stå på näsan, lite bolag ska gå i konkurs. Man brukar prata om bellwethers på engelska. Alltså de, här liksom, de här ledande tillgångarna. De här le liksom, att, att de ska vara ner ordentligt. Och Det har jag som en liten spaning. Att krypto att tror jag har ju varit, liksom, har ju varit en sån här- symbol för den här spekulationshysterin som har varit de senaste åren. Ja. Och, eh, nu har den börjat komma ner ordentligt, men, men tills helt nyligen... Jag skrev en krönika i slutet på maj, och då var det bara ner hälften. Liksom. Och det är, liksom, det är för lite eh, Det är för lite för den här typen av tillgångar. De brukar gå ner 80–95 liksom, ja. innan det liksom är klart. Eh, och att det är... Och jag ser det alltså som en slags... Eh, som en slags eh... Riskproxy? Ja, exakt. Som en slags proxy för marknaden i stort. Ja. Eh, men det är svårt att säga, för att det är inte riktigt en proxy kanske för konjunkturen i Kina men det är en proxy för kanske techbolag i västvärlden. Ja, ja. Småbolagsinvesteringar? Självklart. Ja, men lite så kanske. Mm. Men, men den är en sån att hålla reda på. Finns mm. det något mer på den där checklistan som är intressant? Det här med att en kändis ska stå på näsan. Vad är alltså Finanskändis eller Ja, för fanns händelser. Ja, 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 men jag det, skulle ju vara, det skulle ju vara. Liksom, just nu skulle ju alla. Om man skulle ha en omröstning så skulle ju vinnaren i den där omröstningen skulle ju vara Ilja Battlen. Liksom. Ja, ja. No offense. Jag önskar inte honom det på något sätt. Men, men det, är ju, det är ju han som folk spanar in just nu. Liksom. Mm. Ehm, och det kanske så blir det någon annan. Eller så blir det någon, någon, någon högprofilerad fond som kraschar. Eller liksom, just. Någonting sånt brukar hända. liksom ja. ehm, Då har jag haft det här ark. Hon är Kathy Wood i USA. Ja. Den Arc-fonden. Den har ju också haft ett otroligt... Eh... Ja, ja, ja jo, Men den har fortfarande haft inflöde. Det var det att inte säga, ja. Jag höll på att säga utflöde, men den har du den inte haft. utan det är bara Jobbig kursutveckling, ja. men ändå inflöde. Ja. Och för det, för det, det är egentligen mycket bättre mått. Att liksom, den här breda armén av promoters eller liksom supporters, den måste tunnas ut. Ja. Det är den bistra sanningen. Skulle jag säga. Just det. Och det, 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 det har ju börjat nu, det skulle jag säga, absolut. Men, men det finns en bit, det är långt, mycket kvar. Men Allt det här är ju vad man kan kalla för peak pain. Man vill, mm. Det är ju där någonstans botten sker. Ja. Många trodde ju att inflationen skulle toppa här någonstans i maj, juni. Ja. Får vi se om den har gjort det. Det finns ju alltid en risk att sådana där saker hänger kvar lite för länge. Mm. Och att det i sin tur då blir blir ytterligare en käftsmäll mm. som gör att smärtan blir ännu större. Mm. För vi har ju inte sett saker falla tillbaka än. Mm. Um. Nej, men alltså, i, i, den inflationen toppade i början på 80-talet. Sen har den gått ner i 40 år. Ja. Och Det har inte varit en rak linje, utan det har ju varit lite upp och lite ner. lite upp och lite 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 upp upp lite lite upp och lite ner. och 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 ner- ner, ner. Nu har den då vänt upp. Ska, den då, ska det bara hålla på i, i liksom åtta månader? Um. Nej. Det verkar inte sannolikt liksom. <laughs> Utan det sannolika är att den kommer ha en liten topp och sen kommer den falla tillbaks lite och sen så kommer den ha en ny topp och så kommer den falla tillbaks lite. Och, och, och jag menar inte att det kommer stika liksom från, från liksom, från 7, till 12, från, från 7 till 10, till 12 till 15, till 20 procent. Men, men däremot, liksom, även om inflationen faller tillbaka en del från de här 7–8 procenten så är ju inte liksom faran över. på något sätt. Utan Så länge inflationen är liksom norr om 4 eller någonting sånt då är den ju liksom alldeles för hög för att centralbankerna ska kunna liksom koppla av och tänka på något annat. Ja. Ehm, då måste... Då, då liksom, om den är 3 liksom eller under 3, då, då kan ju de... Liksom, Snacka bort det lite, grann kanske. Men, men är den lite hög... Då måste de, då är hela tiden blickarna på dem. vad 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 gör ni nu? Vad gör ni nu? Vad gör nu, nu, nu och då, då blir det här med högre räntor eller olika åtgärder. Och liksom, då, vi är inte klara med det här. Nej. Eh, och, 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 och Det här är så oerhört mycket saker i rörelse. och, och Det är oljepris och... det är eh, här Supply chain-frågor och såna här saker. och, och efter, så, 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 den, den kommer ju vända ner... liksom här. Men frågan är hur temporärt det blir liksom. ja. och, och, och hur mycket ni vänder ner. För jag menar... ja, det är spännande. Det är otroligt spännande. Mm. Oavsett... Det blir lätt att man blir lite dysterjök och... Eller munterjök, dyster... Mm. dyster. Dysterkvist. Dysterkvist. Där har vi det. Ja. Men det finns fortfarande en avkastning att hämta. Mm. Men det blir svårare i sämre tider. Även mm. en lågkonjunktur har vi med sig sina vinnare. Ja, så hur, hur tänker ni på affärsvärlden nu i er portfölj? och lite sånt där? Ja, men Vi är ju alltid ganska... Eh, vi, vi har liksom inte, vi har inte en sammanhållen åsikt som, som alla måste dela. Utan, utan Det är ganska mycket... Eh, det är ju stockpicking. Vi tittar på bolag för bolag för bolag för bolag bolag. och sen så gör vi bedömning sen en av hur ser det här ut. Och, och det, då är Det individuella är mycket viktigare än makrogrejerna. Finns det anledning för någon nu, en gemensam investerare som, eller gemen investerare som har haft en portfölj av 10 aktier kanske eller så där 12 Om man nu då är i det här läget, det mesta har tappat, mm. så kan man koncentrera sig lite mer, hitta sina liksom en handfull bra case. Eller är det här ett läge där man ska diversifiera sig ännu lite mer? Jag vet inte, jag tror liksom... Jag tror inte riktigt att det är, om, man har, om man har 10 eller 20 aktier. Jag tror inte att det är det som är grejen riktigt, utan jag tror man ska vara hyggligt diversifierad. Jag tycker man har väldigt mycket tvärsäkra åsikter om att inflation är jättebra, är jättedåligt för det här. Och så ser någon annan, nej, det är jättedåligt. dåligt. Om jag bara rabblar upp saker som folk säger i dåligt med inflation. Då säger en del tycker att, att tillgångstunga bolag, alltså med stor balansräkning. Då ska man med andra inte ha råvaror, och man ska inte ha banker och man ska inte en massa andra saker. Eh, och så tycker man då att högt värderade saker är dåligt. Och så kan man tycka att eh, amerikanska aktier är dåligt för där har de höga värderingar, och så kan man tycka att eh, eh, sån som inte har pricing power är dåligt. Och, och, liksom, och Pratar man med 3–4 stycken så kommer man till ha en lista på ungefär 100 av index ja. som är väldigt dåligt att ha vid inflation. Eh, vad jag försöker säga, och fast det ska man såklart inte ha... säga vissa så vad jag försöker säga är att säger Man ska inte vara så himla tvärsäker på att man vet hur det här kommer spela ut eh, och tro att om man bara kör in allt i råvaror eller allt i tech eller alltid det här, så kommer det bli bra. Utan jag tror fortfarande att man ska vara lite ödmjuk, och ha lite riskspridning tänka på hur den här inflationen slår, men, men kanske inte vara liksom för kaxig och tro att, att det är så lätt att läsa av det här, för jag tror inte det det är det. Fördel med diversifiering är ju att man exponerar ju ja. sig för fler möjligheter till återhämtning eller dubblering. Ja. Till... Ja. Liksom, om du har en, en, en bankaktie så kommer den kanske gynnas av eh, ja. stigande räntornet. och Har du en råvaruaktie så kanske den gynnas av, av råvaruinflation. Och har du en, en, ett techbolag så kanske den gynnas av att det ändå finns lite tillväxt. Eller så. Alltså det finns... Jag tror man ska vara ganska mycket stockpicker. Sen så finns det vissa... vi, vi har ett tema i portföljen kan man säga som Gäller vissa bolag då. Och det är ju att... Eh, vi har en del liksom kvalitetsmedicinteknik mm. och life science och sånt där. För vi tänker att det, där finns ett uppdämt behov efter covid. Eh, och det handlar ändå om liksom, människors liv och hälsa. Det är liksom ingenting som... Det är väldigt tydlig nytta. Och, och från bolag till bolag då, så finns det en väldigt tydlig nytta i att den här nya produkten har enorma fördelar. Liksom. Och välfärdsstater kommer alltid ha kapital att ja, ha... Liksom här <går> återigen Jag ska inte säga att det finns på makronivå, men menar, de vi har... Då till exempel Vi har så här c eller MedCap eller Paxman. Eh, vi tycker I de bolagen finns starka skäl att tro att de kan ha en god tillväxt. Liksom. Ja. och Det kan ju vara så enkelt som att liksom, de har en ny produktgeneration på väg ut som har massa fördelar, och den kommer folk köpa. Liksom. Mm. Det är inte samma sak som att Vi såg ju Getingen nu till exempel som så att liksom att det är ett tema betyder inte att det gäller alla, alla i en sektor. Utan det, är mer att vi, det är ett område där vi hittar, hittar en del saker vi gillar. Kan ja. man säga. För man, det ska ju även sägas att life science bolagen på bred bas har ju även tappat oh, ja. tech, techbolag. Ja, ja. De har tappat, för att de har väldigt hög värdering. Ja. Och, har haft, och har haft ofta för hög, för hög värdering, såklart. Ja. Men, men, men... Det är ju just i, de här, i, i det här läget som en del intressanta köplägen kan uppstå. Ja, vi får väl se. Vi hoppas ja, det. Ja. Precis. Eh, sen har vi haft tur, för vi har haft, eh, två, våra två största innehav är under uppköp. Då, där vi, vi köpt, det kom bud på helt enkelt, Swedish Match och Leo Vegas Just det. Som, som är våra två största innehav. Eh, så det har varit väldigt bra för vår portfölj. Eh, och Sen har vi haft en del kassa hela tiden, vilket också varit bra för portföljen. Så vi, vi har klarat oss bra i år jag tänkte säga Den ja, här kan man ju följa då som prenumerant på Jag, jag att Ni är väl ner någonstans 10–13 ja, från något sånt. årsskiftet. Det är, äh, ju, det är ju bättre än index. Det är rätt bra. Med tanke på att med tanke Vi ändå har då en hel del. Vi har faktiskt en hel del lite mer tillväxtorienterade aktier. Så, så skulle jag säga att det här är ju väsentligt bättre än, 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 äh, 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 än, än vilken jämförelse du än skulle välja. Skulle jag säga. Ja, ja. Uh, menar, indexen är 2025 och, och, och techbolag är väl ofta ner liksom 30-40. Liksom. Ja. Uh, vi, vi, vi har haft lite tur och, och, och ett lite bra urval. Uh, uh, Note, Evolution, uh, Sandvik, uh, stora innehav. Uh, ett tema som vi har haft, som, som jag inte riktigt har förstått, men jag har låtit och hållas, för jag litar på mina kollegor för jag litar Det är det här med Note och Hansa och de här alltså kontraktstillverkarna. Ah, okay. eh, där, där Björn Rudell har haft en, en, en take att, att de här eh, står inför stigande marginaler och, och god tillväxt. Med, med att När mer och mer ska läggas tillbaks till... Eh, till Europa eller flyttas från Kina. eller vad Det nu kan vara. Så de -globaliseringen ja, pratar ja. Om. Så det är Så har gått ganska bra. Nu när vi sitter här idag så tror jag att de här Hansa kom med en omvänd vinstvarning helt nyligen. Då var vi inte på portfölj, men vi har Note. Ja, och jag har bara som alltså, en slump faktiskt gjort en podd med Hansa. Okay. Men den är inte publicerad äh... så den så vi kommer komma efter det här. Okay. Men. Men det blir att Hålla till godo. Ja, spännande. Här. Spännande. Men det är just det här temat, deglobalisering mm vad de själva då tycker är ganska spännande. Ja. Får man verkligen uppfattas som det, det, de det Är det de jobbar med men de upplever att det, är... ja, det händer grejer liksom. Det händer grejer ja. på riktigt. Ja. Ja. så så det är lite häftigt. Um... Ja, så är det med den portföljen. Den... Spelbolag har ni ju väl också haft ett, ett liksom relativt högt tema? Ja, till, det har vi. precis. Jag vet inte vad, om du menar med det gaming eller gambling. Men, men, men vi har haft lite av båda, och, och det, har inte varit, det har varit delvis väldigt dyrt. Eh, men vi har kvar Evolution och eh, Leo Vegas, som sagt. Ja. Eh, och sen har vi sladdat runt i... Tidigare har vi haft Kindred och lite allt möjligt. Liksom. Ja. Men, men, men av någon anledning så har vi lyckats inte förlorat så jättemycket pengar på det. Åtminstone inte jämfört med de bra affärerna som har gjorts. Nej, nej, allt kan ju vara en timingfråga ja, när ja. man har kommit in och kommit ur. Ja, exakt. Och också, så ska man inte, ska få, inte glömma eh, andelar i portföljen. Ja. Så att, så att inga, inga innehav får bli för stora. Liksom. Men, men det är ju ändå en sektor, alltså om vi tar gambling... Mm. Alltså, det är ju en sektor som har haft en ganska bra ja. tillväxt eh, ja. över de senaste åren. Mm. Eh, så det har ju varit rätt att exponera sig där, men ibland mm. har det varit lite minor. Ja, vi har varit fram och tillbaka. Jag, jag kan inte redogöra för om det varit, hur många gånger det har varit bra och dåligt men vi har varit fram och tillbaka i, i flera av de här namnen ja. genom åren. Och, och, eh, har väl ofta haft ganska rätt, tror jag. Men, men nu på sistone så har det ju varit eh, mer fel än rätt, och även om Leo Vegas har ju varit bra. Ja. Men det andra har varit tufft. Sen är det ju... nu, nu Varken Ratos eller Green Landscaping är ju inte liksom serieförvärvare riktigt, men de är ändå på förvärvsscen eh, mm. i viss mån. Liksom företagskonglomerat. Eh, eh, Ni har inte haft så galet mycket exponering Däremot de andra, men jag har skrivit mycket om serieförvärvarna. Nej, seriefövervärvarna. oss tror jag vi har mest för att vi tycker att det är billigt. Inte för att vi nödvändigtvis hoppas att de ska göra så himla mycket förvärv. Nej. Så, Nej. Mer att det är någon slags rabatt tänk. Och att de, de, om jag minns rätt från Davids analys, så, så jag tror jag att vi, vi ser framför oss att de helt enkelt kan få upp lönsamheten i, i det befintliga. Ja. Och att det då är rätt billigt. Och, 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 och så, så hoppas vi att nu gjorde med förvärv förra veckan, det här Nighttech. Eh, och att om de gör då förvärv som det här Nitec, exempelvis, att det är åtminstone inte är värdeförstörande. Nej. <laughs> eh, Green Landscape är ju ett förvärvsbolag och det, det har ju... Över tid har det varit jättejättebra för oss. Eh, nu är värderingen lite lägre igen, men... Eh, ja, jag tror fortfarande vi... ja, den, den har varit väldigt bra för oss. Ja. Så, men även där, serieförvärven har ju tappat kraftigt. Ja, eller? och vi är inte förtjusta i de här... <clears throat> Förvärva, för världen för världen. Nej, nej, exakt. Utan det vi gillar med grönlandskärmen, det finns ju en tydlig, så liksom, det finns en tydlig logik där och har synergier. Ja. ja. Så, och det är nog helt annat än att bara liksom kasta ihop lite olika hårfrisorskor och ja. bygga filmer och vad det kan vara. Liksom. Ja. På tal om poddar som jag har spelat in med enligt mm. publicerat, även en podd med instalko. Okej. Okay. Ja. Kommer här under Just sommaren. Ja. Ja, men de har haft det lite tuffare nu på sistone va? Eh, Nej, jag blandar ihop det med fasadgruppen. Operationellt har det gått okej okay, tror jag. Jo, jo. Eh, aktiekursmässigt, likt allting annat. Ja, är det ju men, ett... men verksamheten ja. tuffar på tror jag. Så är det ju. Ja. Eh, förvärvsorienterat ja, och så vidare. Just det. Ja, men de, är ett, de är väl ett mellanting. Och det finns ju en hel del personkopplingar mellan också. Så ja. det är samma styrelseordförande. Ah, okay. Per Sjöstrand är... Ja ordförande i äh, Green. Ah, Okej. Okay. Men, men där då på temat serieförvärveri... Det låter ju på det som att ni inte är så förtjusta i den här gängse äh, attityden. som har varit. Ja, jag Men finns det inte nu efter kursnedgångar på 50-70 Ja men Jag tror att det, det är... Återigen, det är mycket mer stockpicking än, än generellt. Jag tror att det finns det kommer finnas bolag som tjänar jättemycket pengar på att göra bra förvärv. Green kanske är kanske ett sånt, jag hoppas det. Men, men det är också jättemånga av de här som har gjort en massa som, är, som antingen har lite tuffa finanser nu och inte kan förvärva. Eller så kommer de ha fullt upp med att ta hand om grejer. För att, att, att det är en sak att köpa på sig hundra bolag i högkonjunktur. Det är en annan sak att ta hand om dem i lågkonjunktur. Det tror jag liksom de här bolagen själva underskattar, hur, hur jobbigt det är. Att ha hundra små dotterbolags vd som, som ropar på hjälp. Liksom. Ja, Och det kommer de bli varse nu? Ja, det kommer de bli varse nu. Men som sagt, det, det finns enskilda som kommer att göra det här jättebra. Ja. ryktades ju om att Röko, mm. den här förvärvs, Ja. är på väg till börsen. Ja. Ja, jag tror att de är duktiga, heter han Karlsson och Billing. Men jag tror att de är jätteduktiga. Men jag jätteduktiga. kan ingenting om det. Nej. Jag, jag skulle mer gissa att, det handlar om att de ser att det här kan vara sista chansen. Kanske. Ah, okay. Eller att de har lovat sin investerare. Eller att liksom... ja, I don't know. Återstår att se. Ja. Men eh, Ni har ju även lite flera portföljer. Mm. Ni har ju den här eh, liksom avv portföljen men utdelning har ni även. Mm. en portfölj. Utdelning är ett tema som det inte pratas alldeles för mycket om just nu. Nej. Vilket jag tycker är lite synd, för eh, där kan man ju snarare hitta ganska intressanta case. Ja, ja, vi drog igång utdelningsportföljen... Mm. Sen så de sista skälvande minuterna, då folk fortfarande brydde sig om utdelning... Ja. Det var 2017 eller något sånt. Där. Ja. Sen har det varit liksom väldigt tyst om utdelning. Ja. Eller väldigt tyst jag inte säga. tyskt... Utdelningstänket har ju inte gynnats på börsen. Det har varit riktigt jäkla tufft. Alltså. Ja. Så att den här Utdelningsportföljen har haft varannat år har varit rätt dåligt och varannat år har man hämtat hem lite grann. Liksom. Men det har varit rätt tufft. För, för att Folk, sna folk snackar ju och säger att det är så bra med utdelning. Men liksom, tittar man på aktier så har ju inte utdelningsaktier outperformat. Nej. Utan det har ju varit det här ball, Tillväxt och tech. Tillväxt, tech så, håller du på med fastigheter så ska du inte dela ut, utan du ska bara växa, växa, växa. Och sådär. Eh, men nu har det varit rejäl revansch ja. på sistone. Här nu. Portföljen är upp i år. Ja, den är till och med där, kanske. Ja. det kanske. Ja, när jag kollade så var ja. den utdelning... Ja, det är fantastiskt. Jag måste nästan... Nu byter jag papper här. Det är ändå bra jobbat i, i såna här lägen där börsen eh, Ja, Det är väldigt bra, faktiskt. Ehm, och det, det är liksom utdelnings... Vi tänker på utdelning som att det är jättekul att få pengar i handen, men det är, liksom inte egentligen, så är inte det huvudsaken. Utan huvudsaken är att den här utdelningen säger någonting om de här verksamheterna. Ja. Antingen att de har starkt kassaflöde eh, eller att de är lågt värderade. Mm. Alltså, att antingen att det är liksom någonting som, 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 som normalt sett eh, är borde ha låg utdelning, alltså låg direktkastning, men som nu är nerkört, eller att det har ett väldigt starkt kassaflöde. Ja. Och det är just den förstnämnda som jag tycker är lite mer intressant just. Nu, mm. För börsen har ju eh, gått ner kraftigt ja. över ett bräde, för det blir så när det är lite olja år, tider. Ja. Så direkt avkastningsmässigt om man kollar på en del eh, aktier... Även om de ska sänka utdelningen eller bara mm. stå still till nästa år mm. så, så är det rätt ja, det är Och, och den, den tredje saken som, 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 som följer det här som du är inne på det är ju att, att det är ett skydd också. Ja. Eh, och Det här skyddet har ju folk inte tyckt var så viktigt när börsen stiger. Men, men, men har du en viss utdelning som verkar ganska säker, så, så är det ett skydd. mot börsras. Ja. Aktien kan gå ner, men den kommer inte gå ner fullt lika mycket liksom. så länge folk litar på utdelningen. kommer. Sen är det ju dock, det dock ju kan ju skilja sig lite... det här, nu säger jag att Ni drog igång den här utdelningsportföljen 2017. Det var ju också där någonstans det var som mest momentum kring mm. prefaktier d Det har ju emitterats några fler ja. såna. Men, men det var ju framförallt där mitten 10-talet som det var väldigt mycket sån typ av notering. Just det. Då var räntan väldigt låg ser ut att fortsätta falla eller stå still. Mm. Nu är den på väg uppåt. <här> ja. är ni liksom, kikar ni mycket på preffarna? Och sånt, Nej, inte eller? speciellt mycket. Vi, vi, vi har ju något som heter Affärsvärldens preffguide där vi liksom följer de preferensaktier och D-aktier som finns. Eh, och Daniel Zetterberg gör ett bra jobb i det där. Men, men, men vi lägger inte jättemycket krut på det. Vi, vi... Dels har det blivit färre. faktiskt. Ja. De har blivit inlösta och, och, och vissa har havererat så att de liksom är i någon slags krislåda. Um, och sen så... Nu, nu, nu kommer man ju inte längre behöva kastas över vad som helst för att få 6–7 procents avkastning. Utan det kan man ju kunna få på en massa andra sätt. Det är du... inte lika unikt. –Nej, liksom. pre precis. När, när börsen var högt värderad och en preferensaktie noterades med 7 direktavkastning då var det rätt attraktivt. Ja, om, om, om du, du får noll på banken och ja. det finns ingen, ingenstans kan du få någon ränta. Och sen så är det svårt att hitta aktier med hög direktavkastning, och då kommer de här då, då, då är det lite speciellt. liksom. Ja. Men nu kommer det finnas mycket mer sånt att välja mellan. Ja. Ja. Um... Så, I mean, attraktionsnivån har ju gått ner. klart. Ja. Men stamaktier där du har fortsatt liksom exponering mot bolaget och en nyans då av starka kassaflöden och en ja, stabil utdelning. Ja. Det är där man kanske ska lägga ja, för att, liksom På lång sikt så vill man ju ha mer än den här säg, 5 i direktavkastning. Ja. På lång sikt så vill du ha en kurs, kurs på gång. Ja, ja. Ehm, men att den där, de där 5-6 är en bottenplatta. Liksom. Ja. Ehm, så att, menar, Om vi kollar nu i vår utdelningsportfölj så har vi... liksom- en liten mix. Då. Jag menar Betsson är i den här kategorin nerpressad och lite hatad. Ja. Eh, bredband 2 är bara liksom schyssta kassaflöden. Eh, och en, en bredbandsoperatör, så är det är liksom ganska safe. e-work lite likartat, liksom ganska safe. It-konsult, liksom det är brist på folk och kommer fortsätta vara. Några banker. Några banker. Eh, resurs är fruktansvärt lågt värderat. Ja. Så att, det, det, den är ju, det är kassaflöde plus hatad aktie. Eh, Nordea. Lite likartat, fast inte på samma extrema nivåer. Eh, Shell Group tycker jag är lite intressant. Eh, det är lite retail och lite e-handel och eh, lite hatat, liksom. Ja. Eh, jag, tycker, jag tycker den sticker ut en del bland i det här eh, ganska röriga miljön av ganska mycket... Bara e-handlare? Liksom. Ja, eller... liksom Det är mycket, många som har problem alternativt inte verkar ha kapacitet att dela ut pengar. Liksom. Ah. E-handelssektorn känns ju som att det är jätte... Det är inte många som bara ligger och tickar in en massa pengar där. Nu är det ju vinstvarningar som duggar tätt istället, ja, i handlarna ja. och, och de här källorna är inte immuna. Det kan ju hända grejer där också. Förstås. Ja. Ehm... Men, och sen Handelsbanken också. Ja. Ja, men det är... Det är ju ganska tråkigt, men, men, men nu har de, de har hög avkastning nu. Och, och Det man alltid har fått lära sig är ju att lite stigande räntor är ganska bra för dem. Ja. Um, det är ju rätt mycket exponering mot just bank, alltså som ni har nu. Det, ja, är nu, det är Handelsbanken. Ja. De torde vara ganska goda vinnare i det här klimatet. Ja, vi får väl se. väl ja. och, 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 Det som folk kan hålla emot om det är ju två saker. Dels det här vanliga. Fast att det skulle finnas kreditförluster i systemet. Ja. Det tror ju inte jag på. Alltså, Sverige verkar vara väldigt... Det är kanske är Erik Teréns förtjänst, men det är väldigt... Det här med kreditförluster för vanliga storbanker verkar ligga väldigt långt bort. Liksom. Och de har råd med några promille. Liksom. Hoppas inte att det förändras nu då. Ja, ja verkligen. verkligen. Då, då, då är det ju en ny... Då är det en ny karta, liksom. ja. Och det ska vara så massiva kreditförluster. för banker. Men inte så mycket fastighetsbolag i utdelningsportföljen. Många som inte har så bra utdelning. kort sagt. Ja. Jag, jag kan inte påminna mig något stort fastighetsbolag som har bra utdelning. Alltså du tänker Direktavkastningsmässigt? Ja, direktavkastning. Annars är ju ändå Castellum och ja, lite sånt. Hur bra, har ju... de? hur bra utdelning har de? det Nej, men det, det är Inte så bra, kanske, men det har ändå varit en stabil... Stigande ja, över längre tid. Vet. Men vi, vi, vill, vi vill upp i liksom runt 5. Ja, okay. Inte ligga och, Ett par procent är liksom för dåligt. Ja. Det, är liksom, det är inte så att det är dåligt att få den utdelningen, men, men det är inte speciellt mycket skydd. Det är först... Upp, det, är först det är först om utdelningen blir liksom 4, 5, 6 procent som det börjar bli ett skydd. För att om den är två så kan den lätt bli tre. Ja. Och det är ju ett fall på 30 procent. Liksom. Ja, det är sant. Alltså det... det och det, det säger inte så jättemycket om man skulle liksom ta utdelning och tänka att det är en ha. Har du 5 då har du åtminstone... Och så behåller du lite i bolaget. Och kanske du har, det, det säger inte så mycket att ha 2–3 Nej. Nej, Men det... 5–7 säger en del om, om bolagets. Ja. Och att det är relativt lågt värderat? då? Ja Det säger en del om värderingen, det säger en del om skyddet och det säger en del om, om kassa Ja. Så, så vi, disk, vi diskar alla som ligger under 4,5, tror jag. Ja. Spännande. Mm. Men alla de här portföljerna eh, de kan man ju givetvis följa då på afv.se. På afv.se finns det en flik som heter Portföljer. Ja. Och eh, Man eh, kollar in dem och får tillgång till dem om, om man är prenumerant. Ja. Eh, vi har en som är öppen för alla, som heter Buy and Hold, som även finns på Shareville. Ja och Den har haft några väldigt bra år, och i år så ligger den som index. ungefär Just det. Men ni köper allting som ni har? Ja, precis, det är som en stor... Eh, man hamstrar. <laughs> och det är inte fel, heller. Nej, det heller. Ja, nej, men det En ja. du Peter, alltid kul att podda med dig. Tack för att du kom hit. till mm. igen Kul att snacka, Alex. Ja. Vi, hörs. Du, det gör vi Och Till er lyssnare, hoppas att ni får lite... Börssemester här i sommaren också. Uh, och så hoppas vi på lite godare avkastning. framåt. Mm. Men det sagt, Vi ses och hörs igen nästa vecka. Mm. Ciao! Tjena, tjena.